definitivt något fel på din farsa. Det är något fel på hans kromosomer. Någon har skurit hans hjärna. Det är en Maria, vad kör det här ut i vägen till världshuset? Åh, vad i helvete, vad dyrt det har blivit. Vad fan kommer du ifrån? Tänk inte pröjsa det där. Jag ska få alla mina pengar och köpa grogg för dig. Kör fan runt landsbygd och hela skit. Kör, grabbarna väntar. Jag ska pröjsa. Ditt fyllobaxe. Fyllo ska du säga, en jävla nykteristkärring. Ska fan göra det på din egen affär. Anna, var ska du någonstans? Är vi framme? Ja, vi är framme. Det här är ju inte värdshuset. Han har varit på väg. Nej, hörni, nu är ni så där hårda och kantiga. Jag tycker ni ska vara mjukare med varann. Ska vara mjukt och fint. Alla ska ha det mjukt och fint. Och rom och kramas och känna glädje. Och party och dans. Och gemenskap. Det är roligare. Det är mysigare. Var såna med varann. Dansa. Och ha det kul. Mjuka och fina. Inte kantiga, hårda och dumma. Utan platsen ska det vara.